Jag har mamma till Adrian som är 22 år i år. Och han tog studenten förra året, alltså 2017. Adrian har en ganska omfattande funktionsnedsättning. Han har Emanuels syndrom som är ett ganska ovanligt syndrom i världen. Och det finns bara runt 10 personer i Sverige som har det. Men det, för honom har det inneburit att han har en grav utvecklingsstörning och han har autism och han är rörelsehindrad. Och lite inverters medicinska problem också. Och sen har han gått i särskola hela sin skolgång. Jag spelar gitarr. Sen är jag med på en teatergrupp som heter Teaterpix. Och sen simmar jag 3 om veckan. För oss var det självklart att Malin skulle vara en i Genarps skola. Vår skola där hennes storebror hade gått och som där också hennes lillebror skulle komma att gå i sen. Så att själva skolhuset var klart. Vårt skolval, även om vilken skolform vi skulle välja, var vi också väldigt klara med från start eller från dag nummer 1. Att vi ville på något vis utmana henne och också utmana samhället och försöka sikta till de där stjärnorna så kanske vi nådde till trädtopparna på något vis. Så att vi var väldigt tydliga med från förskoleklass att vi har valt att läsa utifrån den vanliga grundskolans läroplan. Jag gillar några ämnen. Matte, SU. Varför gillar du matte och SU då? Man får skriva. Och läsa. Jag tycker att det är jättebra att Adrian har, i och med att han har gått i särskola, han fått briljera på något område i sin klass. Han har exempelvis varit en som i klassen har haft en fantastisk taktkänsla. Så fort de har hållit på med musik så har Adrian liksom varit med och han har takten i hela kroppen och han klappar händer på ett fantastiskt bra sätt. Och att kunna briljera på något område så, att inte behöva vara sämst i allting så. Det tycker jag särskolan är bra på. Det ger kommunerna en möjlighet att samla kompetens på några få ställen där de pedagoger som är bäst på det här får jobba. Malins närvarande i en omgivning där man kanske inte var van att sticka ut på det sättet, synligt funktionsnedsättning som Malin då ändå har. Att hennes kamrater har fått något mycket starkt med sig. Jag är helt säker på att Malins klasskamrater från förskoleklass upp till 9, när de kommer på en arbetsplats och möter en kollega med någon form av funktionsnedsättning, så kommer de alltid ha Malin i sitt minne och tänka, hon klarar det. Jag kan inte sätta några hinder för att den här personen, min arbetskollega, inte ska kunna klara det därför att du har en funktionsnedsättning. Så att vinst för Malin är vinst för oss, för att vi får en självständig dotter så gott som det går, och vinst för Malins kamrater. Jag tycker det är viktigt när man ska välja skola till sitt barn att man verkligen sätter sig in i hur den skolan fungerar och inte bara går på såna enkla saker som att titta på lokaler. Lokalerna är naturligtvis viktiga, men vad som är otroligt mycket viktigare det är hur det verkligen fungerar i verkligheten. Och hur bra och sammansvetsad är personalgruppen. Och att man inte låter sig luras av rektorns fina ord när man kommer på en kort presentation. Har man möjlighet så är det jättebra att få vara med mer än en dag, kanske 2-3 dagar i skolan. Och få känna av vilken känsla personalen förmedlar, hur de andra barnen som går där mår, allting. Det är mycket viktigare. Och så är det viktigt att det inte är för hög personalomsättning. För en bra och riktigt stabil och bra personalgrupp, där är det inte så hög personalomsättning. Och om personalen fungerar bra ihop, då mår också barnen bra och då fungerar skolan.
Jag känner inte att jag är ensam i skolan, men jag är med kompisar.